Giovanardi tar hand om tätpositionen. Öhline tvåa. Och så smäller lite längre ner. Turkington snurrar. Och Ekblom är med i den där kraschen tillsammans med Elgard och Janne Flash Nilsson bestående. Ja, det är Jason Watt som byter spår innanför Colin Turkington. Och sen stöter de ihop. Precis så är det. Jason Watt, den vita bilen med det svarta taket, är den som sätter igång alltihopa det här. Kressner håller på med en omkörning. Den hakar i där. Kommer Andersson på utsidan. Kressner ser honom inte. Aj. En rejäl smäll. Trycker även Cambridge. Vi ser kraschen igen. Titta nu på räcket här. Båda har ganska hög fart in där. Wow. Mört framför. Och nu är vi tillbaka. Titta på Lindén igen. Och så sätter han in en attack då. Det är alltså Pontus Mört som sätter in en attack på Lindén. Och han går rätt ut av banan. Och här hjälper inte ens... Oj. Vilken smäll. Vi ska se vad som händer över krönet. Det blir Göransson, en liten kontakt där. Har vi Linus Olsson, Göransson. Ah, där har vi ju grejen. Sen kommer Ekblom och stöter till Larsson. Och Larsson kan vi säga blir ofrivilligt indragen i det där. Och Dahlgren och Göransson går ihop. Det ser ut som Dahlgren klipper bakskärmen på Göranssons bil. Att han viker in lite grann. Han ser Rickard lite sent. Då åker ju med Robban Dahlgren. Försöker flytta sig ut till höger för att hitta det här torra spåret. Och nu kommer Rickard på innen. Det finns inte en chans för Dahlgren att hinna med och se att Rickard kommer heller ju. Nej, det är svårbedömt. Det är en race incident alltså. Han tittar över och så bara smäller det. Han inte ens svänger över utan faktum är att jag tycker att det ser ut som Robban svänger in lite grann mot Rickard. Vi får se. Janne förbi och så en fruktansvärd smäll och det är Fredrik Lestrup som plötsligt bara när han ska köra om drar rätt in i räcket och fort. Vilken tur att han fortsatt att studsa ut igen. Här kommer igen. Ja, vi får titta på det här först. Ja, Lestrup får ett kast där och sen klockrent hjul mot hjul. Och så in och hela räcket får ner där mot gångtunneln. Lyckas reda ut den ändå. Tappar ett par placeringar och ute på gräset har vi Rickard Göransson som teambonar. Teddy Björk och teamkompisen Robin Rudholm. När han studsar in på banan ner och Teddy Björk står fast i sandfållan. Janne Flash Nilsson är där bak upp och touchar i rätt rejält på Tommy Rusta. Men Rusta lyckas rädda upp den här och då får sig Göransson en liten smäll. Och det är faktiskt Ted Björk som skickar av Rickard Göransson. Som glider ut och skickar av Rickard Göransson. Och sen så är Rickard på väg tillbaka in på banan igen. Och kan inte styra upp den utan går rätt i sidan på Ted Björk som i sin tur sen drar med sig Robin Rudholm ute i sandfållan. Tas ut lite grann. Här kommer Jens Elmo så har vi Kalle Rosenblad till höger och så Korsiago mitten och så ner i trösen kurvan mutten på insidan och så smäller och så är det en fruktansvärd smäll när Janne Flash snurrar ett helt varv mitt uppe på asfalten. Här kommer det igen. Vad säger du? Alltså? Ja, det här ser ju inte så snyggt ut. Du ser ut som Korsiago bromsar på sig helt enkelt. Han bara simpel påbromsning. Långa svarta spår i asfalten nere och Janne gör ett helt varv 360 grader på banan och han är inte glad. Här står han Janne mitt på banan och det är pacecar i. Just nu samlas fältet ihop och slår om till Gudsson. Så är det iväg där och så axlar de upp och sticker Rustan ut på västsidan. Och så bevakar Mattias, trycker Rustan en gång. Och så trycker han en gång till. Och så snurrar Rustan och går rakt in i muren. Och det är en fruktansvärd krasch. Och det är flashen.
det är helt lugnt. Det är otroligt. Det är 1, 2, 11, 12 bilar som är inblandade. Vilken fruktansvärt. Ja, det här är... Vad hände? Ekblom kommer på vänster sida av mig och Rusta får också en bra start. Kommer busarna Ekblom, eller Ekström. Ekström, han gör som vanligt. Nej, jag har aldrig varit med om något liknande under hela min karriär. Jag har sett bilder på det i andra mästerskap, men aldrig varit med att det blir en sån masskraft där hela, i princip hela fältet blir inblandat. Och när grönflagget eller grönlyset kom så gick ju starten, och då, men då kan man ju börja köra förbi även om man inte har passerat mållinjen. Sån är ju reglementet. Jag fick en jättebra start. Jag var kanonglad, vet du, för att starten gick perfekt för mig. Jag var först nere på insidan också för omväxlings skull då. En kanonstart hade du från början? Ja, den kanonstart, och var förbi pitchen av Mattias, och så gav man en tryck i sidan så jag var på gräset. Så kom jag tillbaka, så gav man en till på vänster bakskärm, och då såg du själv vad som skedde. Jag sitter och åker rakt fram, så kommer bara ifrån vänster, kommer Rusta diagonalt över banan framför mig, så att det var inte så mycket att göra det. Sen så bara står jag på tvären, mitt på banan liksom, och bär vägen bort mot räckorna där, så att det var tur att jag missade, annars hade man smällt i ordentligt. Professionellt.